I den här uppgiften så ska jag bestämma var är arbetslösheten bland ungdomarna störst. I Persboda eller i Västerstad. Och jag ska motivera varför. Och det jag får veta då, det är att antalet ungdomar med arbete i Persboda är 66 och antalet utan arbete är 9. Så det första jag gör är att summera det här. Så får jag antalet som arbetar, eller antalet ungdomar i Persboda till 75 stycken. Och jag gör likadant i Västerstad. Jag tar och adderar 1335 med 165. Så får jag det antalet till 1500. Så jag ser att det finns väldigt många fler ungdomar i Västerstad. Och jag ska titta på då andelen arbetslösa. Och då får jag fram andelen arbetslösa som delen. Alltså antalet som är arbetslösa delat med det hela. Alltså dividerat med totala antalet personer i de här båda städerna. Eller orterna. Så jag börjar med Persboda. Antalet som är arbetslösa är 9. Och det totala antalet, alltså totala antalet ungdomar, det är 75. Och 9 dividerat med 75 är 0,12. Det vill säga 12% i Västerstad. Så är antalet arbetslösa ungdomar, det är 165. Och totala antalet är 1500. 165 dividerat med 1500 är lika med 0,11. Så det är 11%. Och eftersom att antalet eller andelen och procentsatsen är högre i Persboda än vad det är i Västerstad, så är antalet eller andelen större i Persboda. Alltså andelen arbetslösa är större i Persboda. Så jag skriver så här, svar. Andelen arbetslösa är störst i Persboda. Så.